Hej, jag ska prata om greppet i golfsvingen. Hur ska man greppa golfklubban? Jag säger, det här är riktigt enkelt. Ta tag i klubban precis som du skulle ta tag i vilket verktyg som helst. En yxa, slägga, mattpiska. Hur håller man med händerna? Om vi håller inte löst, då får vi ingen kontroll på kroppen. Hårt, bestämt i klubban. Det man ska se på händerna är ett veck mellan tummen och pekfingret. Bak mot höger axel. Stabilt här emellan. Nästa hand. Samma sak. Vecken kan peka lite mer mot hakan. Händerna håller vi med. Får inte glappa någonstans. För att veta att greppet är rätt kan man testa att slå med klubban ner i backen så här. Om då bladet kommer rakt, då har vi ett grepp som kommer göra att vi kommer slå bollen rakt.